Nu är jag på väg till Skata och ska till kontoret där Erik sitter. Och jag praoar med Erik. Här ska vi in. Ska vi se. Hallå, hallå! Välkommen! Tackar, tackar. Här sitter du. Här sitter jag. Och vem sitter där normalt? Morsan sitter där. Jag kan visa lite då. Ja. Så det här är mitt morbrors kontor. Det är ganska tomt, det är många tomma rum. Här. Ser man någonting? Ja, men lite grann. Här brukar du sitta. Ja. Inför ditt möte. Ingrid heter hon. A.k.a. mamma. Så man räknar på att du skulle bli kvar efter du har sålt att du tar alla toaletterna? Ja. Tre toaletter tror jag. Mm-hmm. En. Två. Okej, det var inte toalett. Och här sitter min morbror. Men du vet, alla är sådana latmaskar. Klockan är liksom 10:30. Och det är inte för corona. Vad är det där inne då? Ja, det är ett. Ooh. Men den var ju lite cool. Ja. Då går vi in till mitt rum då. Det jag gör på kontoret, då sitter jag oftast och säljer och försöker få nya uppdrag. Och det är det jag håller på att förbereda just nu, för jag ska ha ett möte 1:00. Det är spännande, och det mötet som kommer, det är inte liksom ett vanligt möte, utan då är det så här joint venture-möte. Så det är jättespännande. Annars så gör jag så här reklamfilmer. Och det jag gör samtidigt är... Vänta här nu. Hur känns det att vara framför kameran? Ja, men det är ju lite speciellt, kan man ju säga. Det känns helt okej. Helt okej. Vad har du gjort då? Kul. Jag håller på med en lista till så här... Wow. Potentiella medarbetare. Ja, men precis. Säga, som du kan tänka dig att jobba med. Oj. Corona. Corona! Har du corona? Nej, man får inte skämta om corona. Nej. Herregud. Nej. Jag hoppas det där inte var. Sen ska vi dra och köpa masker. Ja. Alltså, covid-masker. Falkorv eller köttbullar? Köttbullar. Stockholm eller Åre? Just nu Stockholm. Skidor eller snowboard? Snowboard. Fjällen eller Alperna? Fjällen. Sushi eller hamburgare? Fast jag vet inte. Oj, den var ju taskig. Men hamburgare. Ja, jag tänkte. Var det 5 snabba? Ja, jag tror det var. 5 snabba om dig då? Hur gammal är du? 15. Vuxen eller ungdom? Om jag är. Nej, vad hade du valt? Ungdom. Du gillar inte vuxna? Jo, men jag gillar vuxna, men jag gillar att vara ungdom. Okej. Ja, det var 2. Mm, det var 2. Sushi eller... hamburgare? Ja, sushi. Bayern eller AIK? Det var jätteroligt alltså. Det kan du... Det... Bayern eller AIK? Inget av dem. Oj, skrotad. ja, men jag tittar inte på fotboll. Okej, nej, snowboard eller skidor? Ja, skidor. Är det ens åkt skidor? Nej, jag har inte provat. Vad menar du med det? Snowboard? Eller? Ja, snowboard. Nej, snowboard har jag aldrig åkt. Jag har testat det en gång. Erik eller Oskar? Erik eller Oskar? Hallå? Erik. Oh. Nu ska vi dra och köpa coronamask. Ska du också ha den? Oh. Nej, men det behöver du inte göra. Okej, du ska inte ta skydd. Ingen skydd? Nej, jag kör skydd utan skydd. Vad nice. Vi kollade på nyheterna igår. Och då sa de att... Det fanns 2 myndigheter som säger motsatsen. Ena säger man ska ha, andra säger man ska inte ha. Och i Sverige så rekommenderas inte coronamasker för att de här säger så olika saker. Men jag tänker det kan väl lika gärna vara bra att ha en. Det fanns ju hur många som helst här inne. Och du kan få en som duktig praktikant. Så du kan få välja en också. Så har du en lite snyggare än den du har nu. Ja, jag gillar mig. Va? Ja. Nej, jag dör så många. Den ska jag fixa den där. Vad heter din butik? Fröken Söt heter den. Fröken? Söt. Fröken Söt. Precis. Tack. Ja, men tack så mycket. Hej, ja. Hej. Tjena.
Här, vi köpte en till dig. Varsågod. Men det består inte det här för något konstigt. Det är något. Jag vet inte, jag tycker den var fin. Jag måste se om det där betyds med alla. Vänta, vad sa du där? Vi visar precis här. Ja men alltså, swingers, man sätter upp rosa flamingos i trädgården för att visa att man vill ha sex med. Vad är? Kännetecken som används för, på olika swingersställen runt om i världen. Det där men den var verkligen inte fin. Jag ber om ursäkt, men de två andra var fina. Vänta, den ska vara lite högre upp då. Det känns som man kan inte röra sig jättemycket. Vadå? Det här ser inte så farligt. Jag tyckte mamma såg värst ut. Det såg liksom arg ut. Den var så mörk. Det här känns lite mer friendly. Vi ska iväg och käka lunch. På någon restaurang. Det brukar bli hamburgerior. Men idag blir det nog något annat. En tomé. Ja. Det enda jag märker när man har den här är att jag inte vågar kolla i ögonen på folk så som jag gjorde förut. För det känns som att någon ska bara döma mig. Var är den? Var är masken? Den är här i fickan. Ja, ni får kommentera. Tycker ni den blåa är snyggare som du har? Blåa? Ja, du tycker den blåa kan du gå runt med, men den här kan du inte gå runt med. Den här? Jag tycker den är förskräcklig. Jag tycker den här ser coolare ut. Nej. Nej. Crispy no chicken med extra halloumi. Och den är vegansk. Känner du, det är väl 2020 lite modernt. Men jag la till en cheeseburgare. Men den kanske inte behöver. Så köpte den i onödan? Ja, kanske. Halloumi, nacho, någonting. Men vad liksom fick dig att just flytta? Flytta just till Åren? Ja, men liksom varför inte Sälen eller vad som helst liksom. Alltså, i Sälen, vad gör du på Sälen på hösten och våren? Ingen aning. Ja. Så Åre liksom, och Åre har vi varit i. Och det bästa berget, bästa byn. Ja. Och du var där för? Ja. Vi ställde ju lite frågor tidigare på Instagram. Och nu tänkte vi svara på dem. Tror du att du kanske kan ställa dig på ett par skidor och köra i kommande video? Eller är det bara snowboard nu? Någon video så kommer jag åka skidor i. När tror ni att corona kommer ta slut? Ja, jag tror det kommer stanna, men att det kommer bli... Men jag vet inte hur länge det kommer vara så här hårt som det är. Och det är därför ni ska gå förbi fröken Söt. Bra. Och skydda er. Har du fuskat på ett prov? Är det något? Om jag har, det har väl alla gjort. Det gör väl du också. När var senast du fuskat? Ja, det var det då? Kanske någon månad sedan? När ser man. Vad jobbar du med? Ja, men jag tror vi svarade på den tidigare, men jag kan ta den igen. Med rörligt material, som ni ser nu, fast man använder det ibland i olika syften. Vad blir nästa utmaning när du kan åka skidor? Eller bräda? Eller åka bräda? Den har jag tänkt på. Jag ska försöka inte göra så farliga saker, så det kommer inte vara någon så större utmaning. Utan jag tror det kommer vara mer härligt. Gäng kompisar som åker på. Det är inte corona. Jag satt mat i halsen. Nej, men det kommer vara ett härligt gäng som åker skidor och gör lite galna saker. Men roliga saker med. Vad händer mellan Oscar och Andrea? Nej, vad trodde du? Nej, ja, att de kommer ihåg det. Nej, men de gjorde slut. Ja. Vad är för planer 2020? Men kanske snarare 2021. Jag har ju hyrt ut vårt hus i Åre. Så jag kommer inte kunna vara i Åre så mycket. Så planen är att vara i Stockholm och utgå härifrån. Så om det blir att man får åka ner till Alperna, då åker jag ner och kanske filmar en, två filmer där nere. Och sen åker jag tillbaka till Stockholm. Så planen är att utgå från Stockholm och göra det bästa av situationen. För det är ganska svårt nu. Ja, YouTube-filmer är också svårt. För liksom, man får inte resa och åka iväg och åka skidor just nu. Nästa. Hur mycket ska ni lägga upp i vinter? Ja, jag kan tyvärr inte svara på det. För det blir lite, okej, nu känns det som att vi kan skapa en film. Som denna film. Jag hade inte planerat att vi skulle göra den här filmen. Men så blev det en film. Bra. Ja. Okej. Vad känner jag om att ha prövat på skata nu? För nu är det snart slut. Eller jag har varit med Erik i måndags. Inte i tisdags. Men i onsdags, torsdags och idag. 4 dagar. Det har faktiskt varit väldigt intressant att hänga med honom. Han är ganska mycket som han är på YouTube faktiskt. Och liksom mycket glad energi. Och vi har gjort
saker som jag kanske inte trodde att han är på med. Också så mycket kontorsjobb och sånt. Men också mycket med det här marketing och sånt, skata marketing, som jag inte riktigt visste så mycket om. Inte alls faktiskt. Vi har klättrat lite. Men vi har gjort mycket roliga grejer tycker jag. Och det har varit kul. Ibland har vi inte gjort så mycket. Ibland har vi gjort mer. Vi har ätit mycket gott. Ja, det var nog allt jag hade att säga om det. Vi går och kollar vad han gör. Jag har inte skrivit upp några datum. Tja! Jag har fått på sätt vad som är... Jag skickar det till dig när jag har. Jag tror jag fick allt sagt. Jag har sett att på den där nu. Jag är en thumbnail. Det är den här filmen. Ja. Någon snurra. Toppen.